Black Friday 2022, guys. Jag skulle lägga upp en annan video. Jag undrar vad ni ser på min kanal skulle jag lägga upp. Men jag kom på att det här spelar jag in nu när det är Black Friday. Och så är den uppe på Black Friday. Jag brukar inte spela in samma roll upp som då. Men jag kom ju på att jag inte gjort Black Friday specialen. Men nu är det här Black Friday specialen. Och nu är det billiga i butikerna och... Det är inte alltid det är det, så att ja. Jag dricker lite julmust för nu. Det är julpyntat i lägenheten, men det kommer komma snart för julvideos. Oh yes, jag har redan spett in 15 julvideos. Ja, nu är det bara mina hörlurar. Ja, jag laddar dem bara. Ja, så här. Det ska jag bara. Ja, jag vill bara hoppas ni får en bra Black Friday och ja. Och lite så. Känns som jag gör en extra video. Men det här är ingen extra video. Det här är Black Friday special 2022. Jag gjorde 2019, 2020, 2021. Och det här är fjärde året rad. 2020s Black Friday blev inte så bra. Men det var ju för att jag hade inflammation av blindtarmen i kroppen. Ja. Så den blev inte bra. 2019, det var då det var snö. Yes. Så här. Ja, ni ser lite glitter på tavlan. Men det är inte en julvideo än. Ni ser. Ja, jag har julpyntat lite. Ja, lite smått. Nej, inte lite smått. Rätt. Ja, jag har pyntat rätt mycket. Det är bara jag som inte tycker det är mycket. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på den här videon. Så gilla, kommentera, prenumerera, se på rynklar och dela. Så missar ni alla nästa video. Kommentera vad ni tycker om Black Friday. Och så ses vi i nästa video. Så ses vi i en information om julen i nästa video. Vi ses då. Hej då.